var det dags för en ny serie hos oss och ha premiär. Där vi ska hitta Kiss rötter. Och vi ska ju börja på den nu änden som är närmast oss här nu. Vad tycker ni om det? Att vi börjar inte i början, vi börjar i slutändan. Jag tycker det var ett kul grepp som jag inte har tänkt på. För då blir det ju nästan bättre och bättre ju längre programserien går. Ja, det är ju det. Man ska ju avsluta på topp. Ja, det är ju garanterad topp som vi kommer sluta. Vi kommer börja väldigt chockerande däremot. Så kan vi ju säga att... Men det är ju som så här när du säger att det är en ny serie. Ja. Så kommer vi bokstavligen att tala om en serie också. Ja, det kommer vi göra i första avsnittet. Det stämmer. Vi kommer ju börja med den här resan 2015. Och jag har kollat med orakel och alla möjliga orakel jag känner. Är det här det sista officiella Kiss har gjort? Tillsammans som ett band. Inte någonting annat och under labeln Kiss. Och den finns inte att köpa. Det kanske finns en förklaring för att jag tror inte många av oss skulle köpa den. Men den finns med i en film. Men de släppte ingen filmmusik. Så det går inte att göra någonting där. Och det du får köpa Blu-ray-skivan helt enkelt. Man får köpa Blu-ray-skivan. Och det är ju den här Scooby-Doo. Vad hette den? Meets the Kiss, eller vad hette filmen? Kommer ni ihåg det? Nej. Scooby-Doo and Kiss. Rock'n'Roll Mystery. Så var det, ja. Och nu får vi äntligen se hur Kiss-hunden skulle ha sett ut. Det var ju snack om att eventuellt Bruce Kulick skulle få bli hund. Jaså, så du tänker att han skulle ha sett ut som Scooby-Doo då? Ja, jag menar om Scooby-Doo ser ut som Kiss. Vi får hoppas att inte Bruce lyssnar på det här då. Och så blir han besviken på det, Bernt. Det tror jag inte. Nej. Men vad heter låten då? Kommer ni ihåg det? Se upp. Jag har tittat Daniel till och med. Du har lyssnat mycket på den här, Daniel. Nej, det har jag inte gjort. Men den är ju lite kul, får man ju säga. Den fastnar på en gång där. Ja. Men ska vi titta på första grejen, var den är med i filmen? Den är ju inte med jättemycket. Är det på credits? Jag trodde det var på credits. Sen kommer det kanske inte vara så. Marco, jag bara undrar en sak. För allas bästa. Behöver vi ta fram skämskudden nu? Nej, det tycker jag inte. Det här är fina grejer och det är ingenting att skämmas för. Vem av oss äger den då? Vad sa du? Vem av oss äger den då? Jag har den. Jag har den också. Jag har den. Köp på... Är det DVD jag köpte det på? Jag tror också DVD. Ja. Den fanns aldrig på Blu-ray. Eller kanske har kommit sen. Jo, den finns på Blu-ray. Finns den på Blu-ray? Ja. Då kanske jag har Blu-ray. Ja, jag skiter samma, jag har den i alla fall. Ja. Och jag har massvis med annan Scooby-Doo. För jag gillar Scooby-Doo stenhårt. Och det är ju tack vare han som låg i sängen och sov med småbarn. What? Va? Jaha, nu har solen gått ner. Nu ska ni sova allihop. Klockan är mycket nu. Hej då! Hej då! Suskott! Godnatt och tack för idag. Vi ses imorgon. Ja, att skiljas det är att dö en smula. Och du, tja mossen, Knåsfrilla. Tjena! Ja, att skiljas är att dö en smula, ja. Så gott nu. Sov, sa jag. Om ni vill ligga här får ni. Beppe Wolgers. Ja, precis. Man kan ju presentera saker lite skrämmande. Så låter det för. Nej, men han var snäll. Han tog ju hand om de här, vad hette de, trasan? Visar de Scooby-Doo på hans program? Eller? Japp.
Då satt man och väntade på det där. Gud, alltså. Jag du är ju lite lik Beppe, Bernt, så att du kan ju ta den där. Det är så här. 1970 så fick Beppe Wolgers i uppdraget av SVT att göra julunderhållning för barn. Och de hade ett Beppehus och de hade lite allt möjligt. Och i det här Beppehuset så dök det upp 2 saker som jag minns än i denna dag. För det första så visar de en snutt ur den aktuella Bond-filmen. Ja, det gjorde de. Nu ska vi se här. Bond spelat av Roger Moore är nere i är det Louisiana där de har de här, det som inte är krokodiler utan de alligatorer. Live and let die. Precis, that's the one. Den var inte så bra. Den var inte med första året eftersom Beppe började 70. Men Beppe fick tag på någonting fantastiskt ifrån USA. Nämligen Scooby-Dooby-Doo, where are you? Och det här har ju satt djupa avtryck i oss som var precis i rätt ålder då. 1970 så var jag 9 år var jag. Och jag älskade de här avsnitten. Det var tecknat, men framförallt så var det Scooby-Doo. Och det var precis lagom läskigt. Ja, det påverkar. Jag var ju bara 4 tror jag. Ja, jag var också 4 där. Nej, men när jag såg det. Och jag har varit Scooby-Doo-fan sedan dess och älskar det fortfarande än idag. Kan jag sitta och titta på sådana gamla avsnitt. Vet du vad jag gillar med Scooby-Doo? En sak som jag gillar med Scooby-Doo var att man i varje avsnitt så var det ofta någonting spöklikt eller någonting så här övernaturligt. Men i slutändan så blev det alltid en reveal där man såg att det var någon människa som låtsades skrämma. Det var människa som låg bakom, och det tycker jag är ganska fint att man liksom visar att det finns inga spöken och troll och sånt, utan det är elaka människor som är ganska påhittiga. Men var inte Scooby-Doo också en sån här grej som typ alla avsnitt var ju likadana i princip. Det var ju bara olika gestalter. Det var ju bara olika monster typ, men det var ju alltid någon ful gubbe eller någonting som var under den där masken. Ful gubbe. Ja, det kunde vara en kvinna också. Det man kan säga var ju i ett tidigt Scooby-Doo-avsnitt så var det ju faktiskt en skurk som var sminkad som Gene Simmons med rött hår. Jag vet inte om ni kommer ihåg det. Jo, det var. Jo, det men alltså det är ett tidigt avsnitt så. Just det. Ja. Så året rakt upp. Ja, just det. Kiss har haft en koppling där tidigt. Ja, de har varit med där på något sätt tidigare också, har jag för mig. Har de varit sen, sen kan jag berätta en sak om de här avsnitten. Det här är ju från en tid då man hyrde band, alltså de här stora feta videobanden. Vi pratar inte om VHS eller BT utan stora jävla Umatic-band. Och de var ju så satans dyra så att SVT hyrde de här. Och resonemanget var att när de var klara med en grej och de hade kört reprisen, då stekte de bandet. Och det är därför som det till exempel inte finns några Melodifestivalavsnitt från många år. Och det finns och så finns det andra grejer. Och nu Daniel, nu kommer det här. Är du beredd? Vad mer är det vi inte har tack vare det här? Det handlar inte bara om Melodifestival utan det handlar om första säsongen av Trasan Apansson. Ja, det är synd. Ja, det är synd. Ja. Men det finns ju någon annan säsong på DVD och sånt här. Men där finns ju inga videos här med, så det är lite tråkigt tycker jag. Men jag kan säga, efter att jag skrev skiten ur det, att det var någon som hade spelat in den serien utav Trasan Apansson på VCR-band. Så att nu finns de, men kvaliteten är inte fin. Men det är bättre. Men de var bra på ett sätt, de här grejerna, för att de presenterade ju lite annorlunda grejer för oss. Fast det var väldigt röd tv på den tiden. Alltså tv-apparaten var inte röd, men programtablåerna var väldigt röda och påminde lite om DDR-tv med John Blund och sånt här. Och Postman och professor Baltasar Pling och så har han gjort det. Ja, titta Dagen kan man de här grejerna. Fast du är för ung egentligen för det här. Det finns en stor sorg i alla fall med den här första säsongen utav Trasan Apansson. Det var att man hade lyckats dra fram en Sparks-video.
som också varit stekt. Och det tycker jag är otroligt sorgligt. Så att om ni kommer Tänk att du har redan hunnit på den här korta tiden få in Mello och Sparks. Glöm inte... Men glöm inte att titta på Bandjournalen på söndagar klockan 19.30. Så har vi klarat av det också. Jaha, nu kom det också. Ja, där kom det. Du är en jävla... Det var ju det Johnny sa på skivmässan, att du har marknadsfört podden, inte hans skivor. Men stackars liten. Det var han duktig. Men det var ju där man introduceras för Scooby-Doo och sånt här. Men vad ser vi kopplingen? Hur hamnade Kiss i den här världen av hundkex och mysterielösande? Vad tror ni? Vilket år var det här? 2015 kom det. Varför hamnade de där? Är det någon som vet? Pengar. Tror du det? Ja. Nej, men alltså Kiss hade ju öppnat dörrarna för samarbete med lite större internationella bolag, till exempel Hello Kitty och sånt där. Och insåg att det fanns... Året är 1978. Hanna-Barbera kommer till farbröderna i Kiss och Bill O'Coin och säger: skulle inte ni vilja vara med i Movie of the Week? Och då säger Kiss-pojkarna: ja men visst, det vill vi. Trots att ingen hade varit skådespelare och trots att en av personerna i bandet bara sa hela filmen igenom. Tonight on CBS Late Night, look who's about to break the sound barrier. Who can resist them? A once-in-a-lifetime happening, a monster of a show. I don't believe it! For everyone who's tired of spending a quiet evening at home, stay tuned as Kiss meets the Phantom of the Park. Och det är där du menar att de har gjort en Scooby-Doo-koppling. Men de var ju med. Men om vi säger det 78, det var ju då de borde ha gjort en Scooby-Doo-film istället för den där katastrofala Phantom of the Park. Det skulle ju vara tecknat. Ja, men det har funnits ett Kiss-möte och det var 2003. Då var de med i ett avsnitt nämligen utav What's New Scooby-Doo. Avsnittet Scooby-Doo Halloween. Där var de med. Så ska vi titta på den del utav filmen när den här låten är med. Den är ju inte med hela låten som alla tror. Det är det inte. För det är en liten del utav filmen och man får höra lite. Så nu sätter vi på här så ska vi se här. Hey! Sorry, everyone. You did that on purpose. Now it looks like a shooting star. Make a wish, Scoob. I wish I was eating a Scooby snack. Good one, dude. I wish I could breathe fire like the demon. I wish you'd all come to your senses. You don't see me acting ridiculous over my favorite group, the Ascot 5, do you? Titta, Ascot 5. Oh no, don't tug my ascot. Don't pull my ascot. It's not a ascot. No, baby. You can't have my ascot, 'cause girl, it's mine. Fred, please. I'm just saying, I think they're twice the band Kiss is. Så, det är det lilla vi får uppleva utav Ascot i filmen. Egentligen. Men sen har de släppt den på något sätt hela, om den är på extra materialet eller vad det är för någonting. Men då finns den låten. Så att, ska vi höra på hela låten en gång här nu då? Vi gör det. Ska vi verkligen det? Ja, varför skulle vi inte det? Fast nu kan det ju vara bra att veta att de som vi såg i filmen som pratade, det var ju ingen ifrån Kiss-bandet. Nej, men, men Kiss-gubbarna är med i filmen. Ja. Och det är de som sjunger på riktigt också. Det är bra, så ska det låta. Ska vi lyssna på det nu då? Ja, nu ska vi lyssna. Ja, då ska vi se här. Att jag väljer rätt spår här nu då. Så, nu kommer det här. Oh no, don't tug my ascot. Don't pull my ascot. It's not a ascot. No, baby. You can't have my ascot, 'cause girl, it's mine. Hands off my cravat. No, I don't like that. Cravats up for Hellcats and this kind of feeling fine. We'll go out to a bistro and chat over creme brulee. Careful with that spoon though. If you could ruin my whole
silk pattern ascot. Ascot for Hellcats, and this one is just divine. Lite skön feeling där också. But don't tug my ascot, but don't pull my ascot. Don't make me. You can't have my ascot, 'cause girl, that's mine. It's so divine. No, you can't have my ascot, 'cause girl, it's mine, mine, mine. Det var väl fint? Ja, i synnerhet Eric Singer, måste jag säga. Ja. Alltså, är det här en ny fortsättning på hans karriär att sitta på barer och spela piano och sjunga samtidigt? Så måste det vara. Ja, han blir en barpianist då. Ja, men det påminner ju lite grann om de här sakerna som Kiss har gjort 80-tal och framåt när man sjunger såna här jullåtar och sånt med olika röstlägen för att visa att man kan sjunga bra. Jag tycker det är roligt att alla fyra är representerade och det är ju en kul grej. Det är ju ingen låt som man lägger in på sin spellista, men en kul grej. Det måste vara det sämsta de har gjort någonsin. Nej, men hur kan du säga så? Du kan som inte Roger? jämföra det med låtar. Det här är ju ett inslag i en film där alla fyra är med och sjunger. Ja. Jag tycker det var kul. Jag måste säga att den här Scooby-Doo-filmen var en bra idé, tycker jag, att lansera Kiss. Och de har ju varit väldigt underutnyttjade egentligen som cartoons. Alltså, de är ju som gjorda för att vara med i den här typen av serier. Och det här var ju den filmen som ska komma i 78 istället för den där bilkraschen som de gav ut då. Ja, men tänk nu, du säger du en dum sak där, Daniel. Men tänk 78, om inte den hade kommit ut. Tänk hur mycket poddar vi hade missat som har tagit upp den där filmen och alla samtalsämnen, alla böcker och allting som har kommit ut om det där. Ja, den var ju bedrövlig, men den var väl en smärre succé. Men jag tänkte, om de hade gjort dem till tecknade figurer redan då, så kunde den ha blivit bra. Då kunde den ha blivit bra på riktigt och tilltala den yngre generationen. Jag måste bara lägga till en liten sån här anekdot, och det är det att när jag undervisade i en by en bit utanför här där jag bor för några år sedan, då kom det på tapeten här med Kiss, och då var det en kille där, ja, Kiss, det är väl de som är med i Scooby-Doo. Ja. Så det var ju det som var pengen, att locka in lite yngre fans. Ja. För han var det. Han hade ju sett den här filmen då. Så de hittar ju yngre fans. Vi hade ju en ung tjej som hade tittat på Scooby-Doo och upptäckt Kiss tack vare det, har jag för mig. Hon var med i Destroyer och så berättade om hennes story och så skulle hon ge betyg till filmen. Det var 6 av 6 möjliga, för den var så himla bra. För att det var ju en reklampelare, för att tittar vi vad som finns med då, det är Rock'n'Roll All Night. Oftast filmens huvudtema många gånger, den dyker upp i små snuttar. Detroit Rock City, då det är den svarta diamanten från och då säger de Black Diamond är med där, ett föremål i mysteriet. Så det finns mycket så här Easter eggs för de som är kisskunniga och börjar hitta massor. Sen var I Was Made for Loving You är med också. En spektakulär jaktscen i en annan dimension. Bernt är säkert inblandad i det där. Direkt när det är kärlek så är Bernt inblandad. Sen är det Shout It Out Loud är med, Love Gun, och de fick med till och med Modern Day Delilah. Men då måste jag börja fundera, har de kört versionerna från den här nyinspelade skivan de släppte tillsammans med Sonic Boom? Kan vara det, jag vågar inte svära. Vara det. Det skulle vara lite spännande att kolla upp. För den kom ju 2008. Och den kommer vi prata om i den här serien. Nej, 2008. Eller 2009. Ja. Någonstans där. Ja. Men vi glömmer ju bort någonting som är helt fantastiskt. Vi har diskuterat det här i många, många år. Vi har spekulerat. Hur skulle Bruce Kulick sett ut om han var sminkad? Och i den här Scooby-Doo-filmen så får vi ju svaret. När hunden är sminkad som en hund. Nej, han är sminkad som Peter Criss. Du har ju missförstått hela filmen. Nej. Han är sminkad som Peter Criss ifall Peter Criss hade varit hund. Nu är Peter Criss en katt. Men vad är anledningen till att de spelar in den här låten till filmen? Är det för casha in för att de ska få royalties från filmen, eller
Finns det någon bakgrundstanke till bakgrundstanken är för att Fred är lite mossig och han ska vara stilren och han har alltid på den här jävla halsduken. Och då är det lite för att skoja om det i sådana fall. Och då har de fått in det skämtet i den här filmen. För det är någonting som man ska ha skojat med i flera Scooby-Doo-avsnitt och sånt här. Okay. Därifrån kommer det. Och då har de gjort den här. Och de som skrev låtarna, vi har Greg Collins och Jared Faber. Greg Collins, var det inte han som var med och producerade några av de sista Kiss-plattorna? Det kanske han var. Det får de kolla upp. Men de har varit där och du vet, bandet har då sjungit och alla i bandet har varit med. Så att det finns, om man söker på YouTube så finns det tidsangivelse till och med om man vill höra den specifika rösten. Och enligt mig så tycker jag att sånginsatsen är överraskande bra utav Erik Singer, skulle jag hålla med, som Bernt sa. Nej, Erik Singer är ju en duktig sångare, tycker jag. Men det är att han passar in så bra i det där. Ja, men jag tycker han har hittat liksom feeling i den här låten. Paul Stanley, han lyckas ju hitta sin sån där falsettstämma som han fortfarande kunde sjunga. Så han klarar sig igenom den. Gene Simmons låter lite som han är lite skojfrisk. Ja, jag tänkte säga att det är skämt. Ja, och det är ju vad det är. Så det är ju ett skämt. Men Erik Singer, han sjunger den ju med dynamik och rytm. Han gör bästa insatsen, och Tommy Thayer, han gör det han ska göra. Och Marco, jag har en fråga till dig. Den här serien nu som vi har startat, och vi har ju som vi berättat börjat bakifrån, så att den nyaste låten tar vi först. Men vet du vad? Det finns en låt till. Den är inte lång och den finns bara på en jävligt dyr klocka. Och det är Erik Singer som har skrivit låten. Skulle inte den ha varit det absolut allra första? Nej, för det är en klocksignal. Nej. Det har ingenting med Kiss att göra heller. Ja, den här var nära gränsen också, Bernt. Den finns ju inte utsläppt, så den här har vi tagit med på nåder. Paul ringde när ni ändå gör den här serien. Kan ni ta med den? Jag är väldigt stolt över den här prestationen jag har gjort. Men jag tycker vi nämnde ju Greg Collins, så han är medproducent på Sonic Boom. Jag kommer ihåg, man såg han på några klipp där, om ni kommer ihåg, innan de släppte Sonic Boom så visade de lite klipp från studion. Och då minns jag han satt med den här Greg Collins. Så han är medproducent där och har hjälpt till. Ja, Bernt, vad var det du skulle säga? Jag skulle säga, då får vi helt enkelt göra ett bonusavsnitt där vi bara pratar om den här fyrklangen som är med i den här extremt dyra klockan. Jag tycker du tar upp den i Bernt-journalen och så gör den nya serien Missade detta. Det var såklart. Så har du rubriken klar där också. Annars är det lite kul att den här fyrklangiga stämman där de samverkar var ju det sista som Erik Singer och Bruce Kulick bidrog till i Kiss. Det var ju på någon radioshow när de sjöng en jullåt tillsammans. Så här. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright. And may your Christmases be white. Det var sista gången de fick göra någonting tillsammans. Så att, det här ska ju påminna lite om The Monkees och liknande grupper som höll på den här tiden. Fast jag satt och tänkte mer på så här
vad heter den, barbershop-liknande musik med olika stämmor. Och... När jag kollar upp så säger de ju sån här bubbelgum-pop, så stämmer det? Ja, men det kan man säga är The Monkees från den tiden, 60-talet. Ja. Jo, men vi måste skilja ändå på barbershop och på Monkees. Det här är mera barbershop. Ja, det här är mer barbershop. Men det var det som var tanken med låten, att det skulle vara åt. Och är det någon som undrar nu vad barbershop är, så till eventuellt inte vet någonting om det, så finns det ett gäng som heter Galenskaparna och After Shave. Och After Shave-halvan, det var ju de som sjöng barbershop. Men finns det inte ett inslag i Mr. Phantom när de sjunger det också? Jo, det gör det. De sjunger barbershop Kiss själva också? Nej, det är några robotar som står och sjunger det där. Okej. Ja, det kommer inte jag, för den är så bra den filmen, så jag har glömt bort mycket av den tyvärr. Så du kan få hitta den här snuttan och slänger in den utan att vi vet någonting om det? Nej, det kommer jag inte göra. Det här är ju så stor så att det här avsnittet tillägnar vi bara den här låten och sånt här. Så att det är det att den kom därifrån. Men när vi tittar tillbaka här nu då. Vad kommer vi få för arv om det här är det sista Kiss har spelat in med namnet Kiss? Ja, det är ju ingen som kommer att komma ihåg den här låten. Så är Nej. det. Men det är en konstig början det här då, att vi börjar med det här. Ja, vi börjar med det som alla kommer att glömma. Men jag tycker ändå att det var ett bra beslut. Och den här filmen är ju inte helt oäven. Alltså. Den funkar ju faktiskt. Jag tycker att den är ju betydligt bättre än Phantom of the Park. Och som du säger så har man ju flera Kiss-låtar i den och sådär. Så att det blir som ett reklamavsnitt för Kiss, för den yngre generationen. Och det är någonting jag tyckte de missade när de liksom gjorde sin återkomst här. Det här cartoon-grejen. Alltså till exempel om du kollar på omslagen på skivorna. Tänk dig Sonic Boom. Och så försöker man titta lite på Destroyer of Love Gun, alltså mer åt det hållet, eller Rock'n'Roll Over. Och samma sak med Monster, det är perfekt för att göra dem till lite läskiga monster, men då valde man ett ganska tråkigt en studiobild då. Så att det här är ju en av gångerna man fattat att vi kan ju använda det här tecknade för att nå ut till den yngre generationen. Men Daniel, om man vänder på det här då, och tar när de släppte de här tidningarna Psycho Circus, skulle man ha gjort film på det då, eller? Nej, det vill jag ändå inte ens vilja se. Eller? Jag läste alla de där, så jag vet inte. De var ju rätt så mörka. Det var ju mörka tidningar. Så att men fråga om det inte hade tilltalat ungdomarna alltså. Ja, det lurade ju på oss att gå och köpa alla dessa jävla figurer som kommer ni väl ihåg. Men du sa ju något intressant där, Marco, att man var lite mörk. Man försökte vara lite cool och farlig. Ja. Man ska ha släppt det lite grann och vara lite mer barnvänliga, tror jag. Ja, lite mer humor. Lite mer humor, lite mer ta det med en klackspark och visa upp den här positiva, roliga sidan av Kiss. Men jag skulle nog säga här att det vi gamla gubbar har missat som har diggat Kiss så länge, att Psycho Circus-skivan, den har påverkat en helt annan generation som var 9 år då när den kom. Ja. Och vi mötte ju Linus på skivmässan. Han visar ju vad han har i skivpåsen och det är han som är med i posten. Vi ser hans rygg på hans rock. Battle jacket. Battle-västen där. Ja. Och jag frågar, kan jag ta bild på dig? Och du står där. Självklart, han var stolt och få glad att få vara med där. Ja, men han och jag satt och pratade lite där och då vi får vänta på Bernt för han var sent till jobbet. Men nu fick jag in det också, det var bra. Men när vi satt där, då sa han det att Psycho Circus betydde väldigt mycket för honom. Och samma var väl de här unga grabbarna som kom. Jag har för mig att de hade samma sätt att se att det var en viktig skiva, för att då var man liten. Och man upptäckte den och det var väl någonting häftigt i den ändå. Ja, men jag tycker att Psycho Circus i Sverige gjorde ju en ganska stort avtryck. Det var ju den första studioskivan som gick till nummer 1 på svenska listan till exempel. Så den sålde ju jävligt bra. Den här videon, Psycho Circus, den gick ju på de här programmen som gick efter barnen slutade skolan. PM tror jag de hette eller något sånt där. Det fanns några program där då som gick för tonåringar. Och då visade man den här videon en hel del. Och den spelades ju ganska mycket på radion, första singeln. Så att,
Och jag har märkt också när jag poddar med amerikanare som är lite yngre än mig, att den här skivan har gjort intryck på dem. Och att de gillar den här videon, ni kommer ihåg det var den här 3D-videon de pekade och höll på. Men den är ju inte helt oäven den här videon, och låten är ju bra. Alltså jag gillar Psycho Circus, det är en bra låt. Inbitna fästen tidigare så var väl den här skivan något av en besvikelse, men jag kan då säga att första singeln det är en bra låt, men det hade han ju på de andra skivorna också på. Jag gillar alla hans singlar på de sista skivorna. Men det var inte det vi skulle prata om. Vi skulle prata om Scooby-Doo här nu. Kom ihåg det? Ja, just det. Ja, Scooby-Doo. Where are you? We got some work to do now. Scooby-Dooby-Doo, where are you? We need some help from you now. Come on, Scooby-Doo, I see you. Pretending you got a silver. You're not human being, 'cause I can see the way you shake and shimmer. You know we got a Mr. Peter sauce, so Scooby-Doo, be ready for your act. Don't hold back. Just Scooby-Doo, if you come through, you're gonna have yourself a Scooby snack. That's a fact. Scooby-Dooby-Doo, here are you. You're ready and you're willing. We can count on you, Scooby-Doo. I know you'll catch that feeling. Med tanke på att de släppte en serietidning där 76-77 så hade det legat rätt i tiden, som Daniel säger, att de skulle kanske ha kört en Scooby-Doo-grej 78 där. Ja, det hade varit häftigt. Det hade varit häftigt. Men pojkar, ni missar en grej. Det här var Marvel och på den här tiden så var det Howard the Duck. De var ju i samma universum. Och man gjorde ju också en Howard the Duck-film. Kanske inte den bästa som någonsin har gjorts, men den har sina poänger. Across the sea of stars lies another world, a world almost exactly like ours. This is where he lives. He's 27 years old, single but searching. Favorite sports, windsurfing and aikido. Favorite pastimes, cigars and sex. He has everything except fulfillment. And then one night, it happens. Hey, good buddy, are you home? He has a very sudden midlife crisis. He lands in Cleveland. You do know why you were sent to me? Listen to me, small visitor. I can explain how you got here. Maybe you're here for some greater purpose, some cosmic cause. Here, he's forced to reassess his career goals. You went to med school? To explore new relationships. To redefine his self-image. I'm sorry, we don't allow pets on the premises. To adjust to a changing lifestyle. Oh, pull it up! Until he discovers just who he really is. Oh, no. A duck in big trouble. That's a duck, man. Howard the Duck. Trapped in a world he never made. Är det här någonting som vi kommer skriva i Kiss-historien? Don't touch my ascot.
Eftersom det kommer inte att komma någonting annat. Om det inte är så att det som Paul Stanley säger är sant. Att när avatarerna kommer så kommer det nya låtar. Ja, det kan det göra. Då får vi göra ett nytt avsnitt i sådana fall om det nya och komplettera. Men nu är det här och vi vet ju inte vad som kan hända till det datumet överhuvudtaget. Men är det ett värdigt avslut om man säger så? Ja, det var ju inte låten som var grejen, det var ju filmen om man ska vara ärlig. Alltså, det var ju det som var grejen. Och jag tycker det var en bra idé och väl genomförd och filmen är bra för barn. Alltså. Men jag kan tycka att det är lite roligt att man vågar driva med sig själv i alla fall. Att man vågar ta det här steget och Erik Singer till och med blommar ut som en barbershop-sångare och ser en nutida karriär där. Så att jag tycker det är bra och jag skulle rekommendera Scooby-Doo-filmen för den har mycket bra, alla de här videorna de har gjort till låtarna. Väldigt snygga effekter, mycket 70-tal och man känner igen det här stuket. Väldigt snyggt gjort alltihopa tycker jag. Ja, men alltså, gillar man Kiss och inte har sett Scooby-Doo-filmen då tycker jag man ska sätta sig och se. Man kan slötitta lite på den där. Man kommer att skratta till några gånger och tycka det är underhållande. Och gillar man inte låten och tycker att det här har ingenting. Så ett tips, använd den som en ringsignal. Det är ingen jävel som kommer ha den ringsignalen i alla fall, förutom du. Så att jag satt och funderade, det är kanske ett ställe att ha den som ringsignal. Det är bästa sättet att förstöra en låt man gillar och ha den som ringsignal. Jag har gjort det där några gånger, men till slut bara, nej! Måste man ta bort den och så förknippar man ringsignalen med att någon vill ha tag i när man inte vill... När man vill vara i fred. Den enda gång jag lyckas med en signal, det var när jag var gift med Carina. Då hade jag upplåsbara Barbara. När telefonen ringde. Ja, hon ringde speciellt. Hon ringde. Ja, bara när hon ringde. Upplösbara Barbara. Så att för jag hade också det till min flicka. Då var den här Darth Vader. Imperial March. Ja, precis. Den hade jag. Aj. Har ni någonting mer att tillägga till det här korta avsnittet? Ja, jag har faktiskt det lite grann. Och det handlar ju om lite grann det som du frågade. Nämligen, är det här ett värdigt avslut? Kanske inte, men det är en värdig början på en fantastisk serie som vi kommer att köra i flera år framöver. Lite då och lite då. Ja, lite då och då. Och det blir ju tunga avsnitt och då kommer vi äntligen få prata om Kiss-album och de blir ju rätt så lätt. Vi behöver ju inte plugga på. Nej. De kan vi. Nu har vi fått plugga på. För det här är det vi inte kan i början. Fast det är närtid så har vi glömt bort det här. Och det är samma med nästa avsnitt. Där tror vi har förtänkt det också. Vad kommer då för någonting? Då kommer Samurai Sun. Det är så bra. Det är så bra. Oj. Ja, Bernt är helt exalterad redan. Alltså. Men det är bättre än det här, det ska jag säga. Hur länge sedan var det ni såg den här Scooby-Doo-filmen sist? Alltså, det måste ju vara 10 år sedan jag tittade på den här sist. Alltså. Ja. Jag tror att det är någonting sånt. Jag kollade tillsammans med Gabriel fast han var gammal då också. Men... Ja, och jag visade den för mina ungar tror jag. Jag ska försöka indoktrinera dem. Vi satt där fast hela filmen, gick inte på toa eller någonting. Det var spännande. Ja, det kanske är dags att ta fram den och titta igen alltså. Ja, jag skulle kunna gjort en sån här streaming med kommentatorspår från oss, men jag är rädd att den blir blockad tyvärr då. Eller så ser man Rambo 1 en gång till. Den är ju bättre. Ja, men vad har det med Scooby-Doo att göra här? Nej, men se en bra film istället. Nu säger vi så och... Eller Rocky 4 kan man säga. Det är tips. Nej, ska vi titta på trailern för filmen här så att vi... Oj. Scooby-Doo original movie. The legendary rock and roll band Kiss. Försök höra om det original Shout It Out Loud eller nyinspelning. Spaceman meets the legendary dog. I'm here for the funnel cake. Titta. I was made. Mystery solvers in the world. Like that was well done. So are we. I think we're gonna need these kids to catch that. Ja, det är Kiss själva som gör alla röster. Det tycker jag är häftigt. Ja, det är kul. But I can play a mean armpit. Det där är en Bernt-humor. When the Earth is threatened, this gang will have to rock your world. We'll have this case licked.
Det låter som originalversionerna. Ja, det gör faktiskt det. Now it's just a matter of setting a trap. Who's gonna be the bait? You are. How is it that you and I have to do the hard part? Just lucky, I guess. Scooby-Doo and Kiss. Rock and roll mystery. Ja, det är coolt. Come on, guys. These special effects cost money. Hörde ni vem det var? Det var hans röst där. Han vet, vad hette han som var deras manager på slutet där? Va? Doc McGee? Ja, Doc McGees röst. Ja. Men jag kom på en sak som vi får ha som slutkläm här istället. Det är det här att det är ju samma story som Kiss Meets Phantom the Park. Ja. Någon vill förstöra Kiss-konserten. Jag kom på det nu. Det är samma story. Har vi löst gåtan? Har vi kommit på någonting som vi inte har tänkt på? Har ni någon kommentar till den? Jag säger bara att skurken i Phantom of the Park är ju den bästa skådespelaren i den filmen. Det är ju Anthony Serb, tror jag han heter. Han var ju grym i McKayen, om ni kommer ihåg han där, som en elak typ, så att han gillar man ju. Man hoppades att McKay han skulle döda någon Bond-film också. Jo, det var han. Med, han när de tar fast den här drognissen. Han har en jävla haj under huset som golvet åker ner. Så... men han dör inte där. Han dör i trycklufskammaren med alla pengar som fanns där. Ja, just det. Så och så blir hans huvud så här, puff, åker den så. Just ja. Mycket bra James Bond, säger jag. Jag har inte gjort någonting. Så säger man bara... Och så säger de andra, vad ska vi göra med pengarna? Tvätta dem. Det är en Roger Moore-film, va? Visst är det? Ja, det är Timothy Dalton. Jaha, Iskallt uppdrag? Nej, den sista han gjorde. Hämnd, vad heter det? Ja, Hämnd någonting. Där han inte fick... Han var ju för hård på den filmen, så folk tyckte att han passar inte som Bond. Det var för hård kille det där. Ja. Roger Moore var ju så rolig, det var inte Timothy Dalton. Dalton är en gammal... Men Dalton är en Shakespeare-skådis. Det är en teaterkille. Ja, han är en sån hård kille så här. Live and let die skulle han ha sagt istället. Men vi avslutar podden här och tackar Paul och Jean och Erik och Tommy för det briljanta Barber-sången. Och hoppas ni gillade det här första avsnittet. Och så dyker vi in i nästa. Vi ses. Gång. Hej då! Ciao!